Jag tror att de flesta av er har vet en hel del om kärnvapen. Vi vill friska upp och aktualisera kunskaperna. Och en utgångspunkt så tänkte jag inte hålla ett bra planerat föredrag. Utan det får bli lite diskussion efter era frågor som jag hoppas kommer. Och dels kommer jag då att tala om den kärnvapennedrustning som har ägt rum. Den som synes vara planerad för situationen idag. Sen om vad det är för problem för det politiska motståndet mot kärnvapennedrustningen egentligen finns och det beror på. Sen något om spridningen som är det enda som kärnvapenmakterna själva oroar sig för. Och som de ska diskutera i mötet i Seoul som börjar faktiskt i dagarna. Och sen har vi de nya projekten med ICAN och kärnvapenkonventionen. Och hur kan vi arbeta för det just särskilt i Sverige? Är det någon som har mer speciella frågor så svarar jag gärna på frågor när det gäller Nordkorea och Iran. Det har varit flera gånger. Och faktum är att i onsdags träffade jag första gången Israels ambassadör som i två timmar försökte övertala oss om att kärnvapnen var förutsättning för Israels överlevnad och det att vi hade motsatt uppfattning. Det kan jag också gärna berätta om intresset finns. Ja, det är klart att jag kan tala lite högre och se hur länge jag orkar. Men jag ska försöka. Det är inte alldeles idealisk akustik. Men antalet kärnvapen minskar ju. Är det okej okay att stå ute som folk på tavlan? Ja. Har ni skrivit ner datumet den 29 och det är tredje på Aschbergsgatan och den 20 och det är fjärde invigningen av det internationella centrumet på Kyrkogatan? Jag ska bara putta upp det. I mitten på 80-talet fanns det ungefär 65 000 kärnvapen i världen. Det var en alldeles vanlig summa och ingen visste egentligen vad det var för användning för det. När Lee Butler blev chef för det amerikanska kärnvapenprogrammet 1991 tror jag det var, så gjorde han en översikt över detta. Och då fann han att till exempel en enda kommandostation i Moskva hade tilldelats 192 kärnvapen. Och vad ska ni använda 193 bomber till det stället? Då frågade han sina medarbetare. Ja, de började skruva sig och sa att ja, man vet inte om alla fungerar, om alla träffar. Och så har vi byggt ut lite grann här. Men så kom de till sista linjen. Vi har ju så mycket. Så att de hade vad de kallar redundancy, de hade alltså ett enormt överskott. De måste, ja, det hade kommit till stånd med någon, av någon anledning. Någon tjänar pengar på det. Så att där var man ungefär 1985 med 65 000 kärnvapen. Och därför har det gått ner. Och det har gått ner. Dels insåg man ju som sagt att man hade för mycket. Och dels så fanns det ju hela tiden en opinion som arbetade för att minska både antalet kärnvapen och riskerna för kärnvapenkrig. Det finns en man som heter Lawrence Wintner. Som har skrivit tre tjocka volymer som heter The People's Struggle Against the Bomb. Han är historiker. Han började det här arbetet för 10 år sedan med den hypotesen folkets arbete mot kärnvapnen har varit av mycket ringa effekt. Han fann snart att han hade fullständigt fel. Och ja, jag har inte läst hans tre volymer, men delarna andra han har skrivit och talat med honom. Och han säger nu tvärtom, alla de steg som har skett för att begränsa upprustningen,
eller för att minska antalet kärnvapen har åtminstone till en del varit en svar till den allmänna opinionen. Vi har ju typiska situationer, det var ju först det stora provstoppet som ju kom till följd mycket på grund av insamlingen av mjölktänder i USA, där man fann att barnens mjölktänder innehöll plutonium och framförallt var det väl strontium var det, till följd av att de atmosfäriska kärnvapen proven. Och det var ju det skälet till att dessa prov stoppades och sen gick under jorden. Neutronbomben arbetade vi ju mot i 1980 och det lyckades man stoppa. Men sen alla andra årtal som kommit, SALT 1 och SALT 2 och SALT och START 1 och så vidare, alla har föregått av en opinion som bearbetat regeringarna. Och Winter menar att det har varit av stor betydelse både i demokratier och i diktaturer. I demokratier för att det har påverkat valresultatet. I diktaturer för att de tycker att kärnvapen har varit så dyra. Ja, hur har det minskat det hela som att nu har vi, ja, hur mycket kärnvapen har vi idag? Det finns mycket siffror som helst på den saken. Och man vet mycket väl hur mycket som finns. Frågan är bara vilka ska man räkna? Vilka är det som är funktionsstudier? Så om man ser på Federation of American Scientists, det är de som mest räknar detta, så är det för närvarande 20 000 kärnvapen. Det är det då det totala antalet. Men hälften av dem nästan ligger på bandet mot demontering och är avsedd att demonteras. Man kan ju vända bandet visserligen och bygga upp dem hela igen, men det är knappast sannolikt. Utan om man sedan räknar på de som sannolikt är icke på väg till demontering så är 11 500, det är kärnvapen som skulle kunna användas, kanske inte omedelbart, men efter lite aktivering av våra veckor. Men även den siffran är väldigt stor, för ett stort antal av de här ligger i reserv. Särskilt gäller detta då omkring 2500 ryska taktiska kärnvapen. Ryssarna säger att ja, de är ju demonterade, de ligger på hyllor i bitar. Det kommer inte vara något hot mot någon. Det vet vi inte så noga om. Men de är i varje fall inte aktiverade och har inte tänkts användas för närvarande. Den kan ju komma till användning i framtida konflikter i centrala Asien, så de är ovilliga att göra sig om. Så det antal bomber som vi för närvarande har som verkligen är deployed, som heter, utplacerade, det är enligt dessa de senaste siffrorna 4830. Så att om den amerikanska ryska presidenten trycker på knappen och det slutliga kriget kommer, då drar det iväg så här mycket bomber, och då har vi räknat med det som kommer från Frankrike också och andra kärnvapenländer. Det är bara 90% av de här som kommer från Ryssland och USA. Nästan 10% kommer från andra länder. Och det vet ni att de är då i antalsordning. Frankrike med ungefär 300. Kina med lite mindre. Storbritannien, UK skulle det stå där, har ytterligare lite mindre. Och sen när det gäller Israel, Indien och Pakistan, så vet vi inte hur många Israel har. Iran säger att Israel har 300 och USA säger att det är ungefärligen 80. Och det gäller Indien och Pakistan också. Pakistan är ju nu igång med att öka sitt antal kärnvapen ganska snabbt. Kommer nog att gå förbi till och med Storbritannien inom 5-6 år med den takt de nu arbetar. Ja. Förlåt, om de som är direkt färdiga att använda, så har man det. Är det fel? Det är icke helt offentligt. Men man kan väl maximalt säga att på vardera sidan Ryssland och USA, ja, man kan, de talar inte om det. Tvärtom så säger amerikanerna, vi har inga on-hand trigger alert.
Men det är en lek med ord. Man säger, ja men vi menar de vapen som presidenten kan avfyra omedelbart han trycker på knappen. Ja men det är inte här tycker jag rör, men det tycker vi. Hur som helst, huvuddelen av de här, förmodligen omkring 3800-3600, kan nog avfyras omedelbart. Vi vet ännu lite mindre om ryssarnas avfyrningsberedskap. Kanske är det bara 3000-3800. Så det här är de som för närvarande är i aktivt och tillgängligt stadium. Omedelbart eller mycket kort fördröjning. Av dessa så ligger drygt hälften på USA, på Ryssland och lite färre på USA. Man skulle alltså kunna tycka, som amerikanerna gärna säger, att de är underlägsna, att ryssarna är överlägsna från de fler. Men det är precis tvärtom och det framgås inte, tycker jag, tillräckligt tydligt. USA har en stor överlägsenhet i strategiska kärnvapen, beroende på en faktor. Och det är att de amerikanska kärnvapnen finns på ubåtar som ständigt är ute på patrull. USA har sannolikt 14 fungerande ubåtar just nu och 10-12 är ständigt ute på världshaven. Ryssarna har, de har ganska många, men de flesta har inte sett sig ute på havet på många år och inte i funktion. Sannolikt har de 4 fungerande ubåtar. Men även de ligger stilla större delen av tiden. Ryssarna har 1 eller 2 ute på havet. Och det beror på att USA vet alltid var varje rysk strategisk ubåt befinner sig. När en rysk ubåt lämnar Vita havet och går ut norr om Norge så finns det lyssningsstationer som plockar upp att båten går förbi. Det kommer lyssningsbojor att fällas från flygplan för att följa den och attackubåtar följer också alltid efter. Amerikanerna vet nästan alltid var varje rysk ubåt befinner sig och därför tycker det är lika bra att ligga i hamn. Det är väl likadant de ubåtar som finns på Trafikkamtjatka. Men däremot vet ryssarna aldrig var en amerikansk ubåt befinner sig. De har ju inte baser runt om i världen med ryska stationer. Så det innebär, säger amerikanska amiraler, att om vi startar det stora kriget så är det första målet de ryska ubåtarna. Vi kommer att slå ut dem. Och det betyder att sen har USA praktiskt taget total första slagsförmåga. De enda kärnvapen ryssarna då har kvar som inte slagits ut, det är de som USA inte hittar till lands. Det rullar omkring en massa kärnvapen på järnvägsspår i Ryssland. Men det går ju bra att hitta dem per satellit, så nästan allt är täckt av USAs upptäckande förmåga. Och sen är det här också nyckeln till ryssarnas stora rädsla för missilförsvaret. Skulle ryssarna dölja ett fåtal kärnvapen i grottor eller ute cirklande i några dimmiga berg, ja, och avfyra dem, så kan USAs missilförsvar slå ut dessa kärnvapen. Så den egentliga avsikten med USAs missilförsvar är förvisso att behålla första slagsförmågan. Men det förvånar mig lite att det här inte diskuteras i media. När man talar med amerikanska militärer är det ingen som helst tvekan om att de vet att det är så här. Och det är så de vill ha det. Och det är också en omöjlig situation för ryssarna att komma över det problemet. Vilket ju också innebär då att NATO har tillgång. NATO har ju inga kärnvapen kan man säga. Alltså USA och Storbritannien kan ställa kärnvapen till NATOs förfogande. De kärnvapen som finns utplacerade i NATO-länderna, amerikanska kärnvapen, de har ju minskat mycket och nu är det mellan 150 och 200 kvar. Och de kommer ju inte kunna användas till någonting. Och de är inte tänkt att användas heller. Det är föråldrade vapen som har en politisk uppgift. Det är ett slags, de kallar det för burden sharing, att dela bördan. Man kunde hellre säga guilt sharing.
Det vill säga regering som till exempel den tyska som ju är starkt emot NATOs kärnvapendoktrin. Och tvingas ändå eller acceptera att ha 20 amerikanska kärnvapen på sitt territorium. Ja, vi är ju faktiskt också med i det här. Nästan teologisk symbolik i detta tycker jag. Så det är ungefär 150-200 kvar och det är möjligt att de kommer att dras bort efter NATOs möte i Chicago som kommer nu om 2 månader. Och vem är där från Sverige på det mötet? Ja, det är inget NGO-möte. Vi är inte välkomna. Det var väl någon ambassadör och militärattaché i Bryssel som åker över till Chicago-mötet skulle jag tro. Men vi ska träffa NATOs kommitté för massförstörelsevapen efter mötet. Amerikanerna har en ny chef för den kommittén i Bryssel. Den förre var alldeles hopplöst. Den nya är ordentligt till mötesgående. Han har gått alla charmkurser, verkar och lyssnar med stort intresse på allt vi säger. Kanske mer ironiska än jag borde vara. Men de säger ändå, militärerna i NATO, det är bra att ni kommer. För det är ingen utom ni som ifrågasätter det vi sysslar med, så det är nyttigt. Ja, det är ju väldigt stora aktiviteter på planering i Chicago från ljussidan. Det är ju enorma både demonstrationer och seriösa möten. Man syns att det kommer att hända väldigt mycket parallellt med detta. Jo visst. Och de tappar planer på att spära av stan för att vi kan hålla det. Till och med det. Vi är inte inbjudna till mötet som en grupp, men parallella möten kommer att äga rum i stor omfattning. Förlåt, den här kommittén, den behandlar alltså också biologiska och kemiska massförstörelsevapen? Ja. Okej. Okay. Ja. Och där söker de ibland lite hjälp. NATO har rimligen inga biologiska eller kemiska vapen och har inte sina doktriner. Men man fruktar ju att terrorister ska använda det. Så den här kommittén har också till uppgift att försöka planera för terroristattacker med biologiska och kemiska vapen. Det är ganska stor del av deras verksamhet faktiskt. Med den beskrivning som du ger av NATO, ska man vända om frågan egentligen istället för att NATO blir måltavlan för vissa verksamheter. Det är staterna som är bakom NATO ska vara måltavlan, det vill säga USA. När jag hör de organisationer som finns här, de jobbar mot NATO. Jag tycker att NATO är ett medel egentligen. Så det är USA, England och Frankrike i första hand som driver NATO och det finns allierade som med USA och de länderna. Kan man inte ta ett sådant resultat eller ett sådant konsekvens av det som du säger? Bägge delarna. Alltså NATO har ju en militär doktrin som innefattar användande av kärnvapen. Och denna är ju kommer ju att diskuteras i Chicago. Vad man försöker göra då att tala med NATO-länderna och med NATO-ländernas representanter i Bryssel och säga att ni måste ta bort den här doktrinen. Minska beroendet på kärnvapen eller helst avföra det helt och hållet. Så det kan man kan prata med NATO-folket där, men förstås först och främst tala med regeringarna. Och då är det ju säkert Tyskland och Norge som här har drivit på förändringar i kärnvapendoktrinen. Men givetvis så kan man försöka utöva tryck på USA också. Frankrike är ju sen väldigt speciellt. För närvarande så tycks det vara så att alla NATO-länder skulle kunna komma överens om en minskning av kärnvapnens betydelse i NATO. Kanske ett fullständigt avlägsnande av kärnvapendoktrinen och även ett avlägsnande av kärnvapnen från Europa. Det land som säger tydligast nej är Frankrike. Och det är så bisarrt, för Frankrike är inte med i den strategiska planeringen.
säkert inte vad det gäller kärnvapen. De ställer upp för NATO när de själva vill, men de deltar inte i planeringen. Men likväl så säger de till NATO, NATOs planering, att ni får inte avskaffa kärnvapen. Det här är förmodar jag ett slags moraliskt ställningstagande. Om NATO avskaffar kärnvapen, och kanske till och med England avskaffar kärnvapen, så står Frankrike där och nästan får skämmas lite. Åtminstone kommer vi att anse att Frankrike är särskilt skamlig som behåller kärnvapen. Ja, med den tredje största kärnvapenmakten. Kanske är det så de tänker. Finns någon typ av rivalitet mellan Frankrike och USA kvar från gamla tiden, eller är de... Amerikanerna är väldigt sura på Frankrike inom NATO. Det är verkligen tydligt. De rycker på axlarna och vill helst inte prata om eller med dem. Frankrike har ju, vad heter det, direkt åt avstånd, men man har inte deltagit fullt ut i NATO eller? Nej, man har inte det. Men likväl vill man bestämma. Frågan, hur står, ställer sig Danmark nu? Jag menar, de har ju nu NATO-chefen är ju dansk. Har inte han fostrats i den nordiska skolan lite grann, eller? Den uppfattning man får är att han, Fogh Rasmussen, är en av hökarna inom NATO. Och han kritiseras ju mycket från Tyskland och Norge för hans inställningar och både om kärnvapnens användbarhet inom NATO, men också när det gäller NATOs roll. Det är den andra frågan som kommer upp i Chicago. Vad är NATO i framtiden? Är det en organisation inom Europa, framförallt riktad mot Ryssland? Eller är det en internationell organisation som ska kunna verka överallt? NATO har ju associerade medlemmar överallt, ända bort till Nya Zeeland är faktiskt associerade. Så den amerikanska föreställningen är att NATO ska vara ett verktyg för fred, frihet och demokrati i hela världen. Under det att framförallt östeuropeerna tycker att NATO ska hålla sig här och försvara oss mot ryssarna. Vilket ju också då pågick nu med den här call response upp som ledde till det störtade flygplanet i Kebnekaise. Det är ju övningar som kommer varje år där NATO övar i Norska havet och Ishavet för att förhindra rysk inträngning. Förra gången av Call Response handlade det specifikt om att avvärja en rysk attack på de norska oljeområdena. Och i år så var det en invasion från Sverige som har sedan avvärjat. Okej, så kärnvapnen minskar i rask takt och fortsätter att minska. Och om vi ser på den överenskommelse som gjordes mellan Obama och Medvedev, så tyckte den handla om 1550 strategiska kärnvapen för vardera USA och Ryssland. Alltså totalt 1100 strategiska kärnvapen. Nu har de ändrat matematiken lite och det kan bli lite mer, för de räknar också kärnvapenbärarna olika beroende på om det är flygplan, ubåtar eller landmissiler. Men ungefär den siffran, så att denna siffra kan komma ner mot drygt 3000 innan ett fåtal år detta genomförs. Sen har vi också den amerikanska kärnvapendoktrinen som brukar förkortas NPR. Nuclear posture review. Posture är en inställning man har rak i ryggen eller så. Posture review. Den behandlar kärnvapnens roll och föremål för väldigt omfattande förhandlingar mellan Pentagon, försvarsdepartementet alltså, och Obama. Och man kom där fram till en viss förändring, en viss minskning i kärnvapnens roll, men de finns kvar i alla fall som en hörnsten i den amerikanska krigföringen. En intressant detalj i det här dokumentet är att man säger att vi ska minska risken för avfyrning av kärnvapen och misstag.
Man erkänner alltså att det finns en risk att kärnvapen avfyras av misstag, vilket ju skulle kunna innebära när det gäller strategiska kärnvapen, att kärnvapenkriget, det stora kriget, startar av misstag. Och den risken ska man ju minska. Man ska inte avlägsna det. Det är en intressant läsning. I det andra sammanhang säger att det finns ingen risk, men där så framgår det att man har funnits hela tiden. Är det tekniska om hur man avskaffar kärnvapen när man gör om sånt där? Det, ja, någon som vill veta något om det, eller kanske vi kan lämna. Men lite kort, för att det är ju väldigt intressant. Hur tar de ner det? Varför finns det bra? Det finns saker när de där myndigheterna. Ja, okej. Okay. Ja, det är inte svårare att ta isär dem än att bygga dem, tvärtom. Och det här sker ju vid stora anläggningar som jobbar på rätt så bra, kan man säga. De får ta emot bomberna, de tar dem ifrån missilerna, och det är någonting som är rutinmässigt. Sen har man ju, tar man ut de olika elektroniska komponenter som kan användas för att avfyra vapnet. Och allt det här anses vara riskfritt. En atombomb är en ganska riskfri grej, även om man tappar den. Den avfyras inte. Men möjligen om den tappar som stor höjd och spricker så sprids radioaktivitet, men bomben får ingen radio, ingen detonation. Ja, så tar de ut de konventionella sprängmedel som finns, och sen så finns det då kvar kärnan som i en del fall är då höganrikat uran, och det används i huvudsak till kärnkraftverk. Ryssarna framförallt säljer väldigt mycket höganrikat uran, så blandar ut det naturligt uran så det kommer in 4% och säljer det till USA. Och amerikanerna använder också en del av sitt uran, men mycket läggs på lager. Det är något juridiska problem som inte begriper det. Sen plutonium är det besvärligare med. Man kan blanda plutonium med naturligt uran, det är något som kallas MOX. MOX-bränsle. Som vissa reaktorer, när inte de moderna, finns som man kan använda. Så en del av den här plutoniet eldas upp i kärnkraftverk. Men det mesta ligger där i enorma lager från USA och Ryssland. Och ja, väntar på slutförvaring. Det förefaller, vad jag förstår, inte som att MOX är en i längden framkomlig väg. Hur stora kvantiteter kan man ha som är i marknaden på slutförvaring? Ja, siffrorna finns, men inte i mitt huvud. Ja, ja, ja. Thomas, har du någon siffra på hur mycket plutonium det handlar om? Ja, 800 000 ton plutonium i Ryssland. Ja. Håller något land på att utveckla kärnvapen ytterligare? Ja, alltså Nordkorea gör det ju förvisso och har ju svält två vapen. Nordkorea har ju gått plutoniumväg. De har valt att börja att göra plutoniumbaserade bomber, och det är svårt. Att göra uranbomber är lätt. Hiroshima-bomben var en bomb baserad på höganrikat uran. Den testades aldrig. Den bara släpptes på Hiroshima. Man räknade med att den funkar, och det gjorde den. Funderar att plutoniumbomberna är mycket besvärligare av skäl som man kanske spelar tid på. Och det betyder också att Nordkorea höll på förskräckligt länge. Och när de sen gjorde sin första test så fungerade det väl inte någon vidare. Och nästa test var nog heller inte en framgång. Så Nordkorea förefaller nu ha övergett plutoniumvägen. Har istället fått igång urananrikning för att kunna göra uranbomber. Sannolikt har Nordkorea ett litet lager, ett fåtal bomber. Men om de verkligen kan lita på dem, det vet vi inte. Eftersom de man testade inte fungerade som avsett var tidigare. Och sen är det då Iran förstås som påstås ha som har ett nukleärt program. De har urananrikning på gång på minst relativt stor skala. Eftersom det bara har ett enda kärnkraftverk som dessutom kört med ryskt bränsle, kan man ju fråga sig vad ska de ha uran till. Ja, Iran säger att vi ska ha uran bara för fredligt ändamål i framtiden, och vi har förvägrats att få köpa uran från olika länder under så lång tid. Vi kan inte lita på någon annan, vi måste själva tillverka uran.
Och då säger ju förstås USA, Israel, kanske också Europa, det där är inte trovärdigt. Vi tänker tillverka kärnvapen ifrån detta uran som ni anrikar. Det är mycket att säga om den där saken på olika sätt och framåt. Det är en lång historia som börjar på 70-talet. Men min personliga bedömning, och den är väl den rätt vanliga, att Iran vill ha möjligheten att om det känns nödvändigt komma fram till en situation där säger vi kan tillverka kärnvapen på kort tid ifall hotet mot oss blir tillräckligt stort. Nu säger för närvarande den National Intelligence Estimate i USA, alltså USAs underrättelsetjänst samarbete, säger Iran stoppade sitt kärnvapenprogram 2003 och har vad vi kan se inte återupptagit. Mossad, den israeliska säkerhetstjänsten, säger faktiskt samma sak. Men politikerna säger att det är bara vad vi vet. Det är klart att de fortsätter i hemlighet någonstans, och det är ju tänkbart. Men än så länge har de inga bomber. Och vill de göra det så tar det lång tid. Innan att göra en bomb, det går inte ens lång tid, men man behöver ett antal för att ha en kärnvapenstyrka. Ja, det vill du säga. Jo, jag tänkte fråga. Den här nedrustningen som USA och de stora länderna gör. Jag har hört vissa rykten om att det är ungefär, de tar bort sina gamla vapen och ersätter nya. Finns det någonting bakom det, eller är det bara skitsnack? Jo, de bygger ju det nya vapen i USA. De kan säga att de inte bygger nya vapen, för det finns data om att inte göra det, men de modifierar ju en del. Men antalet, det totala antalet minskar ju snabbt. Så i det mån de bygger nya så demonterar de gamla mycket fortare. Ja, men de har ju så många mer än de behöver. Jag menar, det är ju... Det är om du vill knäcka planetens centrum, så har de tillräckligt då. Men de har ju tillräckligt för att knäcka planetens centrum, om man säger det så. Jag menar, den mängden de har ju mer, även om de avvecklar fort, så är den ju otroligt hög jämfört med vad de skulle behöva, om man säger. Eller skulle behöva, det är absolut. Men alltså, för sitt så kallade försvar så kan de väl behöva 10 stycken, sen har de plattat det andra stället. Liksom. Så poängen är, även om de avvecklar fort, så när kommer de ner till... Det är typ 10 stycken eller något i den stilen liksom. Det finns inga som helst planer på att gå nedanför den här nivån av 1500 eller vad det kan bli strategiska kärnvapen. Även om Obama har talat om att vi ska avskaffa kärnvapen, så framhåller också det blir ansvarligen inte i min livstid. Och han ser ju något risk ut, så det kan dröja väldigt länge då. Och det här finns ingen av kärnvapenmakterna säger egentligen att vi avser att avskaffa våra kärnvapen. I icke-spridningsavtalet har de ju 1968 redan förbundit sig att förhandla om och slutföra förhandlingar om att avskaffa alla sina kärnvapen. Men de förhandlingarna har liksom aldrig kommit igång. Men vi får väl se till att kärnvapen avskaffas, ja. Hur är det med neutronbomben som skulle döda människor genom att öka lufttrycket men spara byggnader? Ja, det var ju den vi bråkade om på 70-talets slut, och den har ju aldrig kommit i produktion, varken i Sovjet eller i USA. Det kan ju bero på protesterna, det kan ju också bero på att den egentligen inte hade så mycket militär användning. Framförallt skulle det bli så mycket radioaktivitet att det kunde stå tillbaka på den egna truppen. Så den finns inte. Jag vet inte hur jag ska formulera, men det känns ju väldigt upprörande, tycker jag. Att det är fantastiskt skrivande, inte bara då från myndigheter utan också från man läser tidningar, så då går ju hela tiden ut på Nordkorea och Iran kan tänkas göra. Va? Och kopplas aldrig till det här att de som har mest inte gör någonting för att få bort det. Och det borde ju kopplas hela tiden, precis som i det här icke-spridningsavtalet. Och det förs inte fram överhuvudtaget, man blir ju så förtvivlad. Vad är det konstigt? Att amerikanerna säger, inte pratar om sina egna kärnvapen, utan bara om vissa andras, Kinas och Irans. Det kan man ju förstå ur strategisk synpunkt eller som politik fungerar. Men varför pratar inte vi om detta?
Varför talar inte Europa om de ryska och amerikanska kärnvapen som det stora hotet, vilket det ju verkligen är? Som jag antydde när jag talade med MPR, det finns en reell risk för ett kärnvapenkrig av misstag. Det finns en man som heter Bruce Blair, samma efternamn som brittiske premiärministern, som 1998 fick i uppdrag att undersöka kommando och kontroll över amerikanska kärnvapen. Och han fann att risken för ett kärnvapenkrig av misstag, en icke-auktoriserad avfyrning, som du säger, den var reell. Det är svårt att bedöma hur stor den är, men den är inte noll. Och det här kan ske genom något misstag eller någon vansinnig persons handlande på vägen från presidenten till kärnvapen. Men det kan också sannolikt ske genom en datorintrång. Visserligen är inte de här systemen del av internet, så man kan inte sitta hemma och komma in i avfyllningsanläggningen i Omaha. Men på vägen ifrån Pentagon och presidenten till Omaha, där finns det möjligheter för en förslagen och väl insatt person att komma in i datorspel. Och även efter Omaha till missilerna. En rysk general brukar ofta citeras, jag har hört någon säga det själv, om en terrorist visste lika mycket om vårt kärnvapenprogram som jag vet, så skulle han kunna starta tredje världskriget. Det är inte till mänskligt är helt fritt från felmöjligheter och misstag. Alltid kan man göra fel. Och det är ju ett skäl till att kärnvapen måste avskaffas, och först och främst de i länder i USA och Ryssland och stora hot. Ja? När du säger just datorhot, det tillverkades något som heter Stuxnet. Ja. Det var, de vet fortfarande inte vem som tillverkade det, men det, någon med väldigt mycket kunskap antagligen i säkerhetstjänst. Den är speciellt riktad mot Iran. Den går alltså in i utvecklingsprocesserna i datorerna, där de har till exempel Siemens utvecklingskits för till exempel, ja, de använder för att vad den är, i cisterner som de anrikar Iran och sånt, alltså styrprogrammerna. Och sen sitter den och programmerar om styrprocesserna för att sabotera så att det inte ska produceras. Så att det finns sedan vissa attacker på det viset. Just det. Och det går in i Irans reglering av centrifugerna. Och det lär ha förstört många centrifuger också. Och det har varit ett visst bekymmer det här i USA, för det visar att Stuxnet var ganska enkel att tillverka, så att andra kommer nog att göra likadant. Vi tror ju att man genom att hålla till exempel avfyrningskontrollerna i Pentagon separat, helt fysiskt från internet, så ska det inte finnas möjlighet att göra ingrepp. Det finns ett par exempel på hur folk som jobbar i systemet tar med sig en USB-sticka hem, tar hem jobbet och sen går tillbaka och sätter in den i datorn på Pentagon. Så att det är inte fritt från smittorisk insidan. Jag funderar över de större geopolitiska frågorna och jag undrar, det låter som, först det låter som att Rysslands som en kärnvapenkraft ska kanske bli neutraliserade av USA i framtiden. Och jag undrar om du tänker om det leder till en mer säker world. Som det låter som att de kan inte göra någonting med sin kärnvapen. Och jag också undrar om detta med Pakistan, eftersom Pakistan och Indien, de hatar en svag ort för att använda för den förhandlingen mellan de två länder. Men är det något worlds där för att avskaffa deras kärnvapen? Ja, det finns i Indien. För det första när det gäller att USA kan slå ut Rysslands kärnvapen innan de är avfyrade och ryssarna vet det. Det gör naturligtvis att ryssarna definitivt inte tänker använda sina kärnvapen. Det tänker inte amerikanerna heller. Avfyrning av misstag är fortfarande en möjlighet. Så jag vet inte om det egentligen vilken följd detta får. Amerikanerna vet ju också att om de vinner kriget och utplånar Ryssland, så sälter de ihjäl av kärnvapenkrigets vinter. Så det är, varje stort kärnvapenkrig är ju ett
självmorden. När det gäller Indien och Pakistan är det intressant nog så finns det i inbåd bägge länderna en rörelse mot kärnvapen. Men rörelsen för är mycket starkare. Det handlar om så starka nationalistiska känslor i Indien. Det hänger ihop med Indiens hela självbild av att vara en stormakt. Så det är svårt att komma ut med budskapet. Istället så inriktar man sig mycket till exempel på uranbrytningen som är väldigt miljöskadande i Indien. Men man försöker också få till stånd bättre relationer med Pakistan för att minska risk. Pakistan å sin sida uppfattar sig ju som militärt underlägset. Så Pakistan har en launch on warning koncept, det vill säga om Indien går över gränsen till Pakistan så är Pakistan berett att använda kärnvapen för att utplåna de anfallande indiska styrkorna eller för att vedergälla, eller mer sant, vedergälla mot indiska städer. Indien har däremot inte en sån här första handsanvändning. De använder bara om de är angripna med kärnvapen, säger de. Och det är förmodligen sant för den militärt överlägsna. På samma sätt är det faktiskt att Frankrike har också anser sig ha rätt att använda kärnvapen först, även om de inte angriper med kärnvapen. Under att USA säger att vi kommer inte att göra det, och det är sant att vi kommer inte att göra det. Kina säger att vi har alltid sagt att vi kommer aldrig att använda kärnvapen om vi inte angriper med kärnvapen. Alltså jag som är sådär hands-on tänker då, hur kan man stötta de här rörelserna i Indien och Pakistan? De rörelserna då som vill avskaffa kärnvapen där. Finns det någon ingång till de rörelserna så att man kan stötta dem? För det känns ju som väldigt väsentligt. Och i Pakistan, som sagt, det sa jag inte, där finns det också sådana rörelser, trots att Pakistan jobbar som militär diktatur, så finns det ju rätt så fri opinionsbildning där. Och det finns faktiskt ett par pakistanska generaler mot kärnvapen. Kan man hitta den föreningen pakistanska generaler? Nej, de är nog inte fredsamma. De skulle kunna få vara med i fredsam, menar jag. Ja, de är nog ett par gubbar som kan resa runt och tala om att vårt lands kärnvapen ska avskaffas. Men sen den enda förening jag personligen har kontakt med, det är läkare mot kärnvapen i Indien, som är ganska stark och växande, mycket studenter. Den pakistanska föreningen är tyvärr svag och vi jobbar ständigt med att försöka få fart på dem, men det är svårt. Det finns andra föreningar, men jag har då inte några namn i huvudet. Det finns inte det. Men du har ingångar där i alla fall. Men det tycker jag är så här hands-on, så att jag vill göra något istället för att och och då är det de här föreningarna man kan kanske stötta på ett eller annat sätt. Nu har jag lagt så mycket tid för att prata om siffror och alla sådana här saker, så jag tycker jag måste säga någonting om vad vi ska göra för att bli av med kärnvapen. Vad är det som egentligen var målet? Och den första lilla detaljen tycker jag är det vi tog upp precis före mötet, att Carl Bildt och Erkki Tuomioja och jag skrev i New York Times för några dagar sedan att ett krig mot Iran är icke en acceptabel utgång. Det måste ske via diplomatiska förhandlingar. Och jag tycker att vi bör enas om att alla skriver till Tome och jag vill säga tack så hemskt mycket för detta. Men det är ju nu frågan i EU. Så att EU kräver att man icke använder tal om krig, förebyggande krig från de bägge sidorna mot varandra. Och det land som anfaller på att utsättas för starka sanktioner från EU efter anfallet. Ett preemptivt föregripande krig som det heter är dessutom strider mot internationell lag. Och det börjar vi kräva, och det tror jag inte kommer att leda till att Bildt gör någonting. Så det måste följas med steg nummer två, och det är att det går på våra riksdagsmän som måste kräva det här tillräckligt kraftfullt och upprepat. Och nu har vi fått till stånd äntligen, eller igen, en riksdagsgrupp mot kärnvapen som har träffats några gånger, och där vi hoppas att vi kan få igång en samarbete. Och det sker nu mellan, jag tror alla partier.
parti. Jag vet inte om Moderaterna är med, men i övrigt så är nog alla partier med. Jag kan nog nämna Moderat också. Som ska kunna arbeta nu till exempel för den här saken mot att förebygga ett anfall på Iran. Som jag hörde mig komma och gissa att samma sådär här häromdagen. Det är en liten sak just nu. Sen måste vi ta itu med kärnvapenkonventionen, the Nuclear Weapon Convention. Det finns ju konventioner mot biologiska och kemiska vapen. Det finns avtal mot klusterbomber och mot minor. Men en konvention mot kärnvapen finns ännu inte accepterad. Ja, den diskuteras inte ens i några internationella organ. Den, ja, det gör den. Den har inte kommit fram till att få någon officiell ställning, skulle jag säga. En konvention mot kärnvapen uppfattar vi som en väg till en kärnvapenfri värld. På slutet är det visserligen också det dokument som försäkrar hur det ska se ut. Men det viktiga är att vi visar med steg efter steg hur man ska kunna minska antalet kärnvapen, minska kärnvapenberoende i doktrinerna, få verifikation i varje steg av att man verkligen den andra sidan gör som de har utlovat. Och förhandlar sig fram till mindre och mindre vapen, mindre och mindre betydelse för vapen och en slutstation helt utan kärnvapen. Och det här finns ju, har funnits som en rejäl bok, genomarbetat, ett juridiskt dokument. Och vi har tjatat om det sedan vi har varit med redan 1997, när den första versionen. Och nu har vi fått tagit skruv. Ban Ki-moon till exempel talar nästan alltid om att vi behöver ett legal framework, ett juridiskt text, juridiska regler som ska begränsa kärnvapen och slutligen användas för att avskaffa dem. Den förre FN-chefen Kofi Annan säger också gång på gång brittiska regeringen talar om det tämligen tydligt. Den norska, utomordentligt tydligt, norska regeringen är den regering som numera driver nedrustning mest och bäst av alla regeringar, skulle jag säga. Och det är strångt om med tanke på att Norden sitter i NATO. Sverige har varit mycket motsträvigt till den där konventionen. Man har sagt att ja, jo, men det är för tidigt och det här hindrar arbetet i NPT och så vidare. Alltså, icke-spridningsavtalsförhandlingarna. Men nu har man kommit fram till att man i FNs första kommitté förra året uttalar sitt stöd för det här, men ganska halvdant. Och jag skulle önska att vi kunde organisera oss till att påverka våra riksdagsledamöter till att driva på utrikesdepartementet i den frågan. Att Sverige ska kraftfullt och tydligt arbeta för att förhandla om en kärnvapenkonvention. Detta bör ske lämpligen i samarbete med två kära broderland som Norge som verkligen jobbar mycket med det. Ett sätt att arbeta med det här finns nu i ICAN, International Campaign for the Abolition of Nuclear Weapons. Den här kommer ursprungligen från Australien och var tänkt att vara framförallt en opinionsbildande verksamhet. Att skapa en kraftfull våg av entusiasm för en värld utan kärnvapen. Och det har man väl lite grann gjort, i varje fall i Australien har det blivit en stark opinionsförstärkning för att Australien ska arbeta mot kärnvapen. Och i viss mån också i Tyskland och på andra ställen i Europa, dock inte i Frankrike. Men här är det relativt nytt. Australien länsar håller på längre. Och nu har vi ett ICAN-kontor i Norge med 3 anställda och ett i Genève med 4 där eller vad det är. Thomas var där häromdagen. Och de har också anställda som ska arbeta för kärnvapens avskaffande i Mellanöstern. Och det kommer nog att bygga något kontor någonstans. De kommer att arbeta med opinionsbildning bland allmänheten, bland politiker och gentemot regeringar. Och det här är unga och energiska personer och jag tror att de kommer att märka sig med det. Vill du berätta något från Genève, Anke Thomas, som har lärt? Nej, men den här rapporten om ekonomin som kom från ICAN
Jag kan kanske tänka upp. Det stod ju lite grann i GP för några dagar sedan om att Nordbanken har aktier i Rolls Royce som är med i den boken. Och det kommer allt, detta kommer alltså från banken, hela den informationen som sen kommer i GP hela tiden. Just, och sådana grejer ska de göra och sådana ska utbilda till att se till att bankerna slutar att investera i kärnvapen och företag. Och det är också kanske platser i kampanjen. Men det här med att i snarast och framförallt börja på hösten försöka påverka riksdagsledamöterna så att de påverkar regeringen, kräver att regeringen arbetar för en kärnvapenkonvention. Så tycker jag man ska sätta igång med. Och även om vi nu faktiskt har visat sig att man en gång skulle ha sagt någonting klokt och bra om nedrustning, så tror jag nog att vi bör arbeta underifrån och försöka påverka honom från riksdagsledamöterna. Jag tänkte bara att poängtera en viktig sak när det gäller Iran, att vi inte hamnar i det stället att stödja Irans regering. Så jag tycker att vi ska ta den tredje parten, det vill säga vi mot USA och eller överhuvudtaget de krafterna som driver Iran och folket i Iran blir på något sätt påverkade av det. Och samtidigt Irans regering som hela tiden försöker sätta hot mot hot, det vill säga använda kärnkraftstekniken eller överhuvudtaget att vi ska skaffa kärnkraft för att inte bli Irak eller Afghanistan. Så de vill gärna på något sätt visa att de har ett underläge och det är västvärlden som driver Iran. Men jag tycker att de har kapacitet att vara lika ond som Korea, eller är lika ond som Korea, som Ryssland, som Kina när det gäller mänskliga rättigheter, när det gäller överhuvudtaget kränkning av människornas rättighet. Så det är viktigt att vi tar den tredje positionen, att vi är mot USA och den politiken som de driver och samtidigt mot Irans regeringen. Militarisering av landet och hela Mellanöstern. Så det är viktigt att poängtera det. Naturligtvis, så det är ju ett dilemma att man vet om de kränker mänskliga rättigheter i Iran, så känns det kanske svårt att framhålla att Iran kanske inte är det stora hotet mot det militära hotet i Mellanöstern. Jag besökte alltså häromdagen Israels ambassad. Och det har vi försökt få komma till i många år, men det lyckades vi. Och han är på, jag hade varit med och bildade i 2 timmar. Så var vi där. Han talade uthålligt, kraftfullt och övertygat om Israels utsatta läge i världen. Vilket vi naturligtvis ska instämma i, att Israel har en situation då landets utrotande förstörelse är möjlig. Och han talade om historien etc. Ta för mycket om det. Men han ville absolut att vi skulle inse att Israel är berett att anfalla Iran för närvarande. De är beredda att anfalla de nukleära anläggningarna i Iran. Och vi kommer att göra det om inte sanktionerna snabbt får en effekt så att Iran stoppar sitt nukleära program. Så ambassadören. Och vi framhöll ju för det första att både den amerikanska och den israeliska säkerhetstjänsten säger att Irans kärnvapenprogram faktiskt inte är aktivt för närvarande. För det andra, om ni anfaller de nukleära anläggningarna i Iran, och de är rätt många, så saknar Israel förmåga att förstöra alltihop. Men ni kan bomba på några ställen och sen räknar ni med att amerikanerna kommer och bombar resten, inklusive alla iranska flygbaser som skulle kunna användas för att vedergälla mot Israel. Ja, det räknade han förstås med. Men ni kan inte vara säkra på att amerikanerna ställer upp. Jo då, det är det. Men tror ni verkligen att om Iran lämnas i fred
att Iran kommer att anfalla Israel. Tror ni att Irans ledare är självmördare? Det var det det skulle bli. Ja, det är klart, det är inte riktigt det handlar om. Så. Utan det handlar om är att om Iran får kärnvapen så kan det bli en paraply för terroristorganisationer som angriper Iran. Hezbollah skulle alltså kunna agera mer ostört om Iran hade kärnvapen. Vi tyckte det var lite långsökt och sa framförallt att åstadkomma en sån fruktansvärd situation, en stor förstörelse av Iran. Förstöra Israels möjlighet till fred i framtiden bara för den hypotetiska möjligheten att minska risken med terrorism. Det är inte särskilt logiskt för ambassadör. Och det var den typen av fråga han inte ville ha. Det var väldigt tydligt. Så att varför Israel vill anfalla Iran om de nu tänker göra det, det är lite oklart faktiskt för mig. Är det så att det är deras vanliga alltså Masada-komplexet. De upplever sig som ensamma och övergivna i världen och måste med sin egen styrka kämpa här. För att inte det ska upprepas som skedde i Europa när västvärlden, när England var eftergivet genom Chamberlain och Hitler, det talar man om hela tiden. Eller när han talar om att vi bombade Syriens reaktor och det var en stor framgång och stoppade vi det syriska programmet. Vi stoppade Iraks kärnvapenprogram tidigare, saker och ting som vi har en annan uppfattning om, men det må vara. Hur som helst, endast Israels militära styrka kan garantera landets överlevnad. Det var hans övertygelse och det var en helt stor beklämning vi lämnade det där sammanträdet. Jag såg igår att den amerikanska nedrustningsambassadören Thomas Graham, som varit med i lång tid, intervjuades på Fox News av alla ställen. Och där sa grejen, sannolikheten för ett israeliskt anfall på Iran är stor. Den är mer än 50% och det kommer att ske före amerikanska valet. Och grejen brukar alltid vara en måttfull person. Men risken är betydande och där tycker jag att det är mycket angeläget att Europa kraftfullt agerar och säger att den som startar ett krig i Mellanöstern fördöms och måste utsättas för sanktioner om detta genomförs. Och det kan ju också ha en effekt på USA. Om man tittar på kartan så ser jag att Syrien och Iran är de länder som är kvar att ta, om man säger så. Då är ju hela området under USA och Israels band, om man ser på. För Afghanistan och Irak har de ju redan. Och då kan man tänka sig att det var också den israeliska ambassadörens uppfattning att vi kanske inte behöver anfalla Iran, för det gör med USA. Det tror jag inte. De amerikanska militärerna framförallt är ju starka motståndare. Många politiker idag talar för behovet av ett förebyggande anfall. Jag skulle bara komplettera. Alltså, det du nämnde för två veckor sedan var det högsta militära ledningen i USA hade övning i att anfalla Iran. Redan 2008 ger FOI en omfattande dokument om hur det strategiska anfallet mot Iran kommer att se ut. Man tänker sig scenario, man tänker i detalj på 4 timmar eller omedelbart 4 timmar, 8 timmar, 12, 24 timmar etc. en vecka. Vad som skulle hända. Man gör mycket detaljerade analyser av hur olika grupperingar, olika regeringar runt om i Mellanöstern skulle kunna tänka sig agera. Alltså, och även media. Ja, i de här olika länderna. Så att så sett är inget nytt ända som har hänt nyss den senaste tiden. Det är i media du har kunnat se att man har börjat bygga upp det här propagandakriget som också finns i de här analyserna. När Barack Obama nu mötte Israels ledning då för 2 veckor sedan, han såg det väldigt tydligt. Han gav fullt hjärtat stöd. Alltså. Han sa att preemptive attack finns med i programmet och
Sen det enda man nu spekulerar om det är som sagt datum, enligt min uppfattning. Där tror jag att det kommer ske efter valet i USA och troligtvis innan februari då USA måste omförhandla sitt gigantiska budget. Och det som har hänt då när USA gått in i Irak och tog också valet att gå in i Kuwait, då hade man också det här dilemmat med sin budget som planerade. Men det som hände är att det sker en massiv köp av amerikanska statspapper. Så att, ja. Jo då, det är mycket att säga. Men FOI, ni kan ladda ner, gå in på FOIs hemsida och ladda ner. Det finns två mycket viktiga dokument där man alltså analyserar i detalj, tidpunkter och så vidare. Och det är lustigt att de säger inte att det här är ett dokument som ska styra attacken, utan förmodligen så här kommer det se ut och det är den analys som man jobbar efter. Så att, men det är militärernas jobb att hela man vet att det inte bara sen av oss. Jo, men det jag tänker från fredsorganisationernas sida, det är inte helt uteslutet och där vet jag att det pågår sådana samtal också med från latinamerikansk håll, det är att man försöker påverka den iranska ledningen att i den högsta möjliga mån att inte låta sig provocera. Tyvärr så har det väl skett och det har kommit uttalande från militära ledare i Iran om att jo, vi ska hålla på med vedergällning. De gick ut i sundet och med små båtar och lite obetydelse, alltså det har helt fullständigt ingen betydelse. Men alltså, man spelar med på detta, men man har inte den kapaciteten. Och det finns det intressanta är det som amerikanerna gjorde 92 på sändelövning. De nämnde ordagrant att det kan mycket väl komma att se ut som det skedde i Libyen nyss under förra året. Att man gör massivt understöd med obemannade flygfarkoster för att avvakta reaktionerna i landet. Men den amerikanska generalstabschefen säger att ett anfall på Iran vore utomordentligt olämpligt att gå för vårt land. Likadant säger Mossads förhållande i Israel att detta vore ett vanligt största vi kan göra. Men risken finns, men den stora risken är nog att Israel anfaller först och USA kommer att städa upp. Ja, ja. Men du ser helt rätt, Chomsky gör också en väldigt bra analys om det här läget och också mycket fakta uttalande från de ledningarna. Men den politiska ledningen i bägge länderna är ganska mycket för och det pågår en hets från republikanska presidentkandidaterna. Där en av dem, Mitchell, som krävde att man skulle bomba Iran. Ja. Så vi kan åtminstone försöka påverka EU till att det har en viss betydelse. Varför när det gäller EUs relation till Israel försöka göra klart att EU kommer att ha stora sanktioner mot Israel ifall de går till krig. Jag har överskridit tiden ganska mycket. Ja, vi ska be att få tacka dig så jättemycket, Gunnar.